Tretton tjugo ett eller 12:09 i matte 1C. Tretton tjugo ett. Ange ett bråk som har samma värde som 2/7. Men en nämnare som är 21. Så vi skriver det. A. 2/7. Vi skulle ha nämnare som är 21. Så vi måste multiplicera båda nämnaren och täljaren med 3. Här är 6. 21. Vi skriver det B. 56. Så 2/7. Så är det 56. 56, då måste vi dividera med 8. 7 gånger 8 är 56. Ja. Jag har använt mina händer. Så 8 här. 6, att vara säker. 16, 56. 56 delar.